I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och jag har en Tauren med mig här idag och vi ska levla idag, så det var fan blir hon en Tauren för er plötsligt? Det kanske ni kan undra, jo det är för att hon har faktiskt gjort om sin gubbe och så ligger nu fallet, nej men seriöst. Jag skojar. Hon använder faktiskt bara Corn of Many ansikten. Corn of Many Faces. Corn of Many Faces. Du ser, jag blir inte naken när jag använder den här, vilket betyder att jag använder en toy. Oh my god, hon har så fint ansikte grabbar. Hon ska se ut så här. Kan jag få luta mig bakåt? Vad tänker du göra? något som inte ska ske i en livesändning. Nej men seriöst. Det är dags för leveling. Och ni trodde kanske att vi hade slutat med det här. Men faktum är att så är det inte. Jag ska skjutsa min babe till vårt designerade levelingställe. Hur lång cooldown är på den? Typ 3 minuter. Nej men vad bra. 5 minuter. Vad bra. Jag älskar den här. Blir den coolan när du hoppar av den eller när du har använt den? Så fort jag klickat på den. Ja, oh, bra. 5 minuter. Så jag skjutsar babe här på sin släde. Och så. Jag älskar den. Den är fan mysig, det var roligt. Det här ska jag vi fan göra varenda gång vi ska till ett levelingställe. Kan jag skjutsa dig på din släde? Det är man av en elacking. Hon har faktiskt... Trots alla omspräckningar och oense och alla konstiga grejer, man vill inte spela här i klassen etc. Så vi både både Fredrika och jag har förändrats som personer, I guess. Så vi öppnar för lite mer möjligheter. Om ni bara visste hur många hundra som har vid det här laget. Och hur lite hon hade innan när vi ju spelade in senast. Ja, jag har haft mycket att göra på mitt konto så jag inte velat och så. Och sen tänkte jag att jag bara ville lära den klassen som jag behöver, men... Ja, nu är det inte så. Nej, precis. Det är kul att testa, alltså, särskilt när man ser vad fucking Shadow Priest får för sorts nya attacker och sådär i Legion, så verkar det skittrevligt. Fast jag spelar i nuet. Du spelar i nuet, men det är bra att förbereda sig. Precis som jag vill göra med Demonology, för de får väl den där, den där typ facet. Det där artefaktet med ett face. Är det mysigt att dra mig? Det är mysigt att dra dig. Men nu kanske du ska hoppa av. Nej. Jo. Tänk sitta. Nej. Jo. Nej. Varför hatar du mig? Jag hatar inte dig. I så fall hade du dragit mig. Ja. Vi söker just nu in till en dungeon. Och vi har gjort det ett tag. Så nu är vi vårt levelingställe och ska börja levla lite. Vi får se hur lång den här videon blir. Men jag kanske delar upp den i 2 delar. Vem vet? Alltså folk gillar såhär en timmars videos. Ja, det gör jag. Ja, men folk gillar det när det är leveling. Ja, jo. Men folk klagar på att när det var 45 minuter, mina fans gjorde det, så de kanske skulle gilla 20 minuter istället. Who knows. Nej, men det känns jättekul att få tillbaka den serien. Jag vet att ni har tjatat om den något fruktansvärt för mig. Men vi följer traditionen i alla fall. Hon var sjuk i senaste... Levlingen, hon är det nu igen. Det är så jävla typiskt. Mm. Det är stackars älskling alltså. Ja. Jävla influensa. Ja, vi hade planer att åka hem till mig och allt sånt där under sportlovet. Men så bara, nej, gick inte det och det var säkert. Åh, titta, vad kommer vi komma in i för något underbart nu? Någonting jag hatar förmodligen. Ah. Kom igen, healer. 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 Oh, fuck. Vi kommer att nu tillträda Ragefire Chasm. En instans som är jävligt förändrad sedan vanillatiden. Ni har säkert sett den 100 gånger, men bara att ni ska veta att den såg fan inte ut så här då. Och det fanns fan inte quest i början utav... Men... Det är kul för dem att veta, de vet inte sånt. Det är kul för dem att veta, de är så jävla nyfödda alltså. De flesta har nog inte spelat när det här var... Inte, det har aldrig varit svårt, men de har varit tvungna att typ åka till The Barrens för att få questen, eller hålla på att göra quest i Ogrimmar för att få questet. Nu kan man bara ta det. Jag tror att vi, hela vår grupp är full med noobs.
Jag tror typ ingen vill levelgera förutom vi. Jo, jag tror Paladin har något av vad han kan levelgera. Shots fired. Jag borde kanske fullare sånt av ditt gear. På den där gubben. Maybe so. Det har varit mysigt. Ja, jag ser titeln framför mig. Vadå? Ragefire Chasm. Holy shit. Mörkret faller. All lava, alla hundar. Holy shit. Vad är du snackar om? Snackar om de här, det här dungeonet. Vad var det ska få titeln på video? Eller så blir det bara Ekormaniac flänsar iväg. Vad hemskt. Jag kanske kunde tro att vi var inne i Onyxias lär. Ja. Oh shit, jag glömde spela in. Nej, jag skojar. Är så du inte kolla. Ja, faktiskt. Nyss gjorde jag det, innan jag sa det. Oh my god, jag fick så här korruptet insignia. Jag hoppas du har tagit hela quest, va? Ja. Ja, det är väldigt bra det. Jag tänker gå och pulla det här rummet. Nej, det tänker du inte göra. Du inte vurgar eller går du inte göra så. I want a tanking a dress. Tanking a dress, ja. Pjong, pjong. Här droppas det en väldigt handsome klänning. Den såg jävligt vacker ut på mig. Det var fett slatt mål på tjejer, herregud. Alltså? I'll take it. Det var slatt mål på killa också. Snälla, kan jag få den? Vadå, är det här var första bossen en gång i tiden? Sen att han är fett död. Det måste vara vi som dödade han, eller så var det hunden som typ upptäckte han. Hunden har levt i lavan hela tiden och sen han såg att han var skadad. Han bara, okej, okay, jag tänker gå upp i lavan, bita han en gång i ansiktet och lägga han vid sidan av. Jag bara säger så jag tror att det kan ha hänt. Jag ska bara hålla käften. Du ska alltid bara hålla käften, alltså. Mm. Ingen höra vad du har att säga. Ingen älskar dig. Ingen älskar dig. Vi kommer faktiskt direkt från Melodifestivalen. Vi sitter nyss på Melodifestivalen. Trott eller ej. Ja. Simon är största fan. Jag är gigantisk fan. Särskilt alltså, av Samir och Victor. En jättebra artist. Artister. Så skicklig. De är två. Ja. Det är hans favoritgrupp. De har väl en taskning. Jag hade velat... Jag vet, de hade förlorat så hårt om de var feta istället. Seriöst? Alltså, ja. Ja. Och så tar de oss tröjan och vi ska bara ha nakna. I så fall hade alla sagt att särskilt att göra det olagligt, för bara för att de är snygga så får de. Ja, eller hur? De bara, det är fan inte okej att sånt här syns på TV. Bara, titta vad fett var det. Titta vad här de fladdrar med fettet. Ja. Fan. Jag röstade på Dolly Styles and I'm fucking proud of it. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är bättre än den andra. Okej, okay, jag tycker den här afrikanska var fan nice. Jag har förstört mamma till och med. Du kan inte... Jag har förstört henne. Inte ens hon kan höra Dolly Style längre. Hon kan bara höra Doggy Style bara för jag sa det. Ja. Så jag har förstört henne. Det är rätt attack till det. Pew, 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 pew. Både jag och Baber har lite överraskningar till alla er fans, fast på olika kanaler liksom. Båda vi planerar en WoW account video, men vi är jävligt pissed off på att transmogger vi vill ha inte droppas eller så. Alltså vill ni se en account video på mitt account? Nämn det i så fall. Ja, jag vill veta om ni ens vill se det, för ni uppskattade min första video. Men ni verkar inte uppskatta min andra video, den lade ni mycket mer tid på. Det är bara för att ni inte gillar eller min musik eller? Nej. Jag har ingenting med det att göra. Det kan vara om att den var för seg för att komma igång. Kan vara det, men för att man jag gillar videor som är sega. Jo, men då valde du seg låt och jag tyckte det var snyggt det du gjorde. Jag behövde en så lång låt för mig. Ja, för du skulle visa Mountains också. Det är en nice combo, jag gjorde ju samma sak. Mm. Men jag vet inte riktigt, alltså det har typ med att om videon heter My WoW Account, då så är videon mer än typ 3 minuter lång. Då blir det så här liksom okej, okay, och konstigt. Men jag vet inte. Det var 8 minuter, det är inte så mycket.
Ja, 8 till och med. Så det är ganska långt för en account-video. Men det är vad man väljer. Men jag fick inte... Alltså, ja. Det ger sig. Men vill ni se mitt account eller inte? Mm. Det har uppdaterats som fan. Och jag tänker inte spoila. Precis som du älskar inte ska spoila mitt konto. För det får folk fått gissa sig fram i många hundras år. Alltså jag kommer inte se ihåg längre så. Nej. Ej, vad fan, döda maskjäveln. Alltså, nu är jag inte bugget här. Jag kan göra. Ja, du kan göra det. Ja, du gör du det. Oh, jag, shit, jag är jag seriös. Ja, jag är med. Jag slår fan nu. Fucka. Ja, det är bra. Jag har inte tid med skrubbs. Det kommer säkert det. Eller just det, du har heals, ja, bra. Någon måste göra grovarbetet där, känner jag. Det får bli vi. Behöver du heals? Nej. Jag klarar mig. Säkert. Ja, jag säger till om jag behöver sköld eller någonting. Känner nu kommer folket. Vi ska ta det lugnt, grabbar. Questet kommer bli klart. This is fucking us. Alltså, den där healen såg nästan ut som hon som typ flörtade med mig vid huvudstaden. Fast hon var bara level 8, visserligen. Den personen. Jag tror hon var level 40. Jaha, nej, 8. Ja, men då var det för att jag sprang förbi och spelade så level 40, så jag såg fel. Ja. Damn. Så många. Vad gillar ni min titel då? Ja, just det, Shadow, there's the crazy cat lady. Kämpat som fan. Ja, det är fan nice alltså. Passar mig. Du kan säga I'm a crazy cat lady. Ja. Alltså, mysteriet är ännu inte uppfunnet. Hur kommer det sig att Ecormaniac dingar före Shadow Dash? Alltså, jag har 3 bas kvar. Wow. Ja. Jag tror vi får göra något liknande att jag inte lämnar in några quest i den här dungeonen. Ja. Så. Det är konstigt. Jag borde inte inga för dig. För jag är snyggare. Har du blå mätare? Ja. Det har ju inte jag. Nu är det inga. Ja, jo. Oh, I take that fucking step. You take that step? Ska jag nida åt dig? Får man göra så? Ja. Okej, jag vann den. Men vad fan. Så, där har du din stav. Tack. Okej. Talk back to the other side before.